Hej Lisa, hur mår du idag? Hej Johan, jag mår bra tack. Själv då? Jag mår fint. Härligt att hela familjen är samlad. Ja, det är mysigt med apero tillsammans. Vad har du gjort i sommar egentligen? Oj, jag har haft massor av småjobb. Först jobbade jag i en foodtruck. Verkligen, var det roligt? Ja, det var kul. Jag sålde hamburgare och glass. Låter gott. Var det mycket folk? Ja, speciellt på helgerna i Malmö. Jag har aldrig jobbat i en foodtruck. Du borde testa någon gång. Det är stressigt men kul. Efter det blev jag guide-turist i Lund. Så spännande. Vad visade du turisterna? De älskade de gamla byggnaderna och de små gatorna. Jag gillar också Lund. Fin stad. Jag lärde mig mycket om historia där. Var det svårt att prata med turisterna? Ibland, men de flesta förstod min engelska. Det är bra träning för språket. Absolut. Sen jobbade jag som servitris i Ystad. Oj, du har verkligen varit överallt. Ja, jag gillar att prova nya saker. På kaféet hade vi mycket kaffe och kanelbullar. Klassiskt svenskt fika. Var det stressigt? Ja, speciellt när det regnade och alla ville in. Jag tror inte jag skulle klara det. Du är ju van vid datorer, inte brickor. Precis, jag är ingen servitör. Jag tycker det var roligt att prata med gästerna. Fick du några dricks? Lite grann, men inte så mycket. Sen gjorde jag lite barnpassning i grannskapet. Jaså, vilka barn passade du? 2 små pojkar, 5 och 7 år gamla. Var de snälla? Oftast, men ibland var de busiga. Vad gjorde ni tillsammans? Vi ritade, spelade fotboll och bakade kladdkaka. Låter som en riktig sommardag. Ja, det var mysigt, men också tröttsamt. Jag har aldrig passat barn, för svårt för mig. Det kräver tålamod, men du är ju lugn. Kanske, men jag gillar mitt jobb bättre. Ja, du är fortfarande ingenjör, eller hur? Jo, jag jobbar kvar på IT-firman i Göteborg. Du trivs bra där. Ja, jag gillar mina kollegor och projektet. Vad gör du om dagarna? Jag programmerar och fixar datorproblem. Det låter svårt för mig. För dig är det kanske, men jag tycker det är roligt. Hur länge har du haft samma jobb nu? Snart 5 år. Tiden går fort. Vill du byta jobb någon gång? Kanske i framtiden, men inte nu. Jag gillar att byta jobb ofta. Det känns nytt. Jag gillar rutiner. Det känns tryggt. Du är alltid så stabil, Johan. Och du är äventyrlig, Lisa. Vi är olika, men det är bra. Ja, så blir det aldrig tråkigt på familjefester. Exakt. Vad har du gjort i sommar då? Jag har mest jobbat, men också cyklat lite. Har du varit på Liseberg i år? Ja, med några vänner. Det var kul. Jag älskar Liseberg. Vilken karusell tog du? Balder, såklart. Den är bäst. Jag vågar aldrig åka Balder. Du har vågat prova fler jobb än jag i alla fall. Sant, men jag trivs med att testa nytt. Jag trivs med mitt schema och datorn. Vad säger dina kollegor om semestern? De flesta reste till Spanien eller Grekland. Fint. Jag var bara i Skåne hela sommaren. Skåne är också härligt på sommaren. Ja, stranden i Falsterbo var underbar. Jag borde åka dit någon gång. Vi kan åka tillsammans nästa år.
Gärna, det låter mysigt. Vad brukar du göra på fritiden? Jag spelar gitarr och läser böcker. Vad läser du just nu? En deckare av Camilla Läckberg. Jag gillar också hennes böcker. Har du tid att läsa med alla dina jobb? Lite grann, mest på kvällarna. Det är skönt att koppla av med en bok. Ja, speciellt efter en lång dag i foodtrucken. Vilket jobb gillade du bäst? Guiden i Lund, tror jag. Jag lärde mig mest där. Vill du bli guide på heltid? Kanske, men jag vill testa fler saker först. Du hittar alltid nya vägar, Lisa. Jag tröttnar lätt, därför byter jag ofta. Jag är tvärtom. Jag gillar trygghet. Det är bra att vi är olika. Ja, vi kan lära oss av varandra. Vad tycker mamma om dina jobbbyten? Hon tycker det är spännande, tror jag. Pappa frågar alltid om jag ska bli läkare. Ja, han gillar fasta jobb. Men jag vill hitta min egen väg. Det är det viktigaste. Ska vi ta lite mer chips? Ja, tack. Och lite mer läsk också. Jag kan hämta det. Vill du ha något mer? Nej tack, det räcker så. Vad kul att prata med dig så här. Ja, det var länge sedan vi pratade så mycket. Vi borde göra det oftare. Verkligen, familjen är viktig. Tror du jag får fler småjobb nästa sommar? Säkert. Du är så duktig och social. Tack, jag hoppas på något nytt. Annars kan du jobba i mitt företag. Haha, kanske. Men då får du lära mig koda. Det kan jag göra. Vi börjar med något enkelt. Vi får se. Det låter lite svårt. Men du klarar allt du vill. Tack Johan, det var snällt sagt. Varsågod. Vill du ha mer ost? Ja tack, ost är alltid gott. Här, ta lite brie och kex. Mums, jag älskar brie. Jag med. Det är festmat för mig. Minns du våra sommarfester som barn? Ja, vi sprang alltid runt i trädgården. Och mormor bakade sina goda bullar. Jag saknar hennes kakor. Jag med. Vi borde baka tillsammans någon gång. Bra idé. Du kan visa mig ditt recept. Absolut, men du måste diska efteråt. Okej, det är en deal. Nu kommer moster Karin hit. Hon vill säkert höra om dina sommarjobb. Jag får berätta allt igen. Du är en riktig berättare, Lisa. Tack. Och du är vår tekniska expert. Vi kompletterar varandra bra. Nu är aperot nästan slut. Ska vi hjälpa till att plocka undan? Ja, det kan vi göra tillsammans. Det är trevligare när man hjälps åt. Jag håller med. Familjen är bäst.